Yngve Gustafsson, professor vid Umeå universitet, är en av Europas ledande inom äldreforskningen. Han är mycket kritisk till hur vården och omsorgen om våra äldre bedrivs i Sverige. I det här reportaget på cirka 10 minuter ska vi lyssna på Yngve Gustafsson när han talade i ABF-huset i Stockholm på ett seminarium som ordnats av Gröna Seniorer. Den vanligaste orsaken till att gamla blir hamnar på akutmottagningar i Sverige, det är ju läkemedelsbiverkning. Och då är det kanske inte läkemedelsbolagens fel, utan då är det doktorerna som inte har tillräckliga kunskaper. De ger för höga doser, det är nummer ett. De ger läkemedel som har anticholinerg effekt, alltså hämmar acetylkolin, eller de ger läkemedel som hämmar dopamin. Alltså de ger läkemedel som står på Socialstyrelsens lista över läkemedel som man inte ska ge till äldre. Först på tredje plats kommer det att man ger farliga kombinationer av läkemedel. Men det har man också blivit mycket bättre. Det finns som hjälpmedel nu i de flesta tillfällen då doktorn ska ordinera läkemedel att han kan kolla upp ett dataprogram om interaktion, alltså hur läkemedlen påverkar varandra. Men det här med doser, olämpliga läkemedel, det finns inget snabbt och enkelt som doktorn har tillgång till. Men det har ju ni nu, att ni kan gå på de flesta apotekskedjor. Jag tror att det var åtminstone för något år sedan var det 800 apotek som hade det här dataprogrammet tillgängligt som man kan gå och få testa sina mediciner och sen kan man gå tillbaka till doktorn och säga att ja, det här dataprogrammet säger att jag har för höga doser och jag har olämpliga läkemedel och jag har farliga kombinationer och jag har läkemedel för en sjukdom och nu har jag fått andra läkemedel som är direkt olämpliga att ha om jag har den sjukdomen. Så det finns tillgängligt idag. Det kommer naturligtvis att reta doktorerna att patienterna vet mer om detta än doktor. Det värsta är att de här problemen ökar. Det har inte blivit bättre. Och det beror ju på att äldre får många fler läkemedel. Det är ju antalet läkemedel som personer över 80 år får i Sverige har nästan fördubblats på 20 år. Och sen har vi då det största, ett av de största problemen när det gäller kvaliteten i läkemedelsbehandling, det är att det är så mycket sämre kontinuitet i vården. När patienten läggs in på sjukhus idag så är vårdtiderna så korta så det sätts in ett läkemedel och en doktor som sätter in det har inte en chans att följa upp effekter och biverkningar. Det är nästan aldrig så att den doktorn på sjukhuset får tillbaka någon patient på någon mottagning efteråt för att utvärdera det han har gjort. Utan då hänvisas man till primärvården till en doktor som inte har vet hur patienten mådde när han sattes på medicineringen. Om man nu kommer till doktorn. Det måste vara någon som har kunskaper i geriatrik som ska utreda gamla människor. Oavsett vilken specialitet det är så måste man ha kunskaper om äldre. Och då måste man ta reda på vad symptomen beror på. Man måste anpassa dosen. Att vi nu har skurit ner 30 000 platser på äldreboenden sen efter förra finanskrisen. Samtidigt så har vi, som jag säger här nu, en enorm ökning av människor som behöver ett tryggt boende. Där det finns personal dygnet runt. Och detta går ju inte ihop. Alltså. Vi har ju tidigare då sett, när vi började på 2000-talet, så såg vi att de största missförhållanden hittade vi på äldreboenden uppe i Västerbotten. Det var den här undernäringen och svält och övermedicinering. Nu när vi gör undersökningarna 2010-2012 så ser vi att en stor del av de här problemen, de som vanvårdas allra mest, det är de som vårdas i hemmet. Med ofta korta besök av hemtjänsten som är fångade i sina hem, de kommer aldrig ut. Det är där vi ser den största misären idag faktiskt. Visst, jag menar, frågar du en dement människa så säger de naturligtvis att jag vill bo hemma. Och eftersom biståndsbedömarna inte vet så mycket om demens till exempel så tar de för givet, men då får du bo hemma. Ja. Det handlar ju också om alla de här äldreboende som är avvittrat och trygghetsboende som kommer till stället. Ja. Där namnet mest är trygghet. Ja, man kan säga att vi behöver demensboenden, vi behöver olika former av vårdboenden i allt större utsträckning. Vi behöver naturligtvis även
mera anpassade boendeformer för lite piggare äldre människor också. Men det borde ju inte vara så att de här vårdboendena och demensboendena ersätts av trygghetsboende, utan det borde vara något som byggs utöver tillräckligt mycket platser i särskilt boendet. Ja, nu är det frågan på mig. Ja. Jag tänkte bara höra, är det många politiker som har med det här området att göra som ber om din hjälp och din kunskap? Eller har de eget huvud? De kanske inte behöver något annat. Ja, alltså, jag har ju träffat våra äldreomsorgs- och sjukvårdsministrar ett antal gånger i olika debatter. Och, Maria Larsson gillar mig inte längre. Definitivt inte. Det handlar väl om att jag har riktat väldigt allvarlig kritik mot en regering som... Alltså, jag måste nog säga att... Det största problemet idag är att jag ser att det är inget politiskt parti som, nu vill jag provocera er också, som tar äldrefrågan som vårt samhällets största utmaning för framtiden. Det är alltså helt avgörande för samhällsekonomi i framtiden att vi ser till att vi utnyttjar de resurser vi har på ett mycket smartare sätt. Vi kan inte bedriva en sjukvård där gamla människor får fruktansvärt mycket onödiga komplikationer. Jag menar, gamla människor får upp till 50 gånger mer komplikationer när de kommer in med en höftfraktur än unga människor. De faller i sjukvården. Det är upp mellan 10 och 15 gånger större risk att få en höftfraktur när du är inne på sjukhus. Alltså, vi har en sån dålig kvalitet i akutsjukvården på att ta hand om de här mest sjuka gamla människor. Och det genererar massor onödiga kostnader i form av komplikationer. Vi har en läkemedelsbehandling som ger biverkningar som kostar samhället runt 15 miljarder. Vi kan inte bedriva vården av äldre med så bristfällig utbildning och så bristfällig organisation som vi har för vården av äldre människor. Vi måste kräva att de som tar hand om gamla människor har kunskaper för att göra det. Så långt professor Yngve Gustafsson, Umeå universitet. Vi ska tillägga att läkemedlens biverkningar på äldre människor fick stor uppmärksamhet när Miljöpartiet i riksdagen drev fallet Gulli, en kvinna som blivit mer eller mindre förstörd av läkemedlens biverkningar. När större delen av hennes läkemedel togs bort tillfrisknade hon, märkligt nog kanske man kan tycka, men läkemedlen är ett problem. Och trots Lex Gulli, som det här ärendet kallades, så fortsätter problemen med läkemedelsbiverkningar runt om i landet. Socialstyrelsen har utfärdat skärpta föreskrifter gällande alla över 75 år som använder fler än 5 läkemedel. Enligt Myndigheten för beredskap och samhälle dör nära 1600 pensionärer årligen i fallolyckor, alltså 1600 dödsfall. Och det betyder fler än som omkommer i till exempel bränder och i trafiken. Fallolyckorna beror ofta på biverkningar av läkemedel. Fallolyckorna beräknas kosta samhället cirka 11 miljarder kronor om året. Därtill det mänskliga lidandet som inte har värderats i pengar. Maten är ett stort problem för många äldre. Enligt Livsmedelsverket är ungefär hälften av våra gamla på landets äldreboenden undernärda. En helt oacceptabel siffra. Och Socialstyrelsen kräver att sjukvården och äldreomsorgen måste förebygga undernäring. Men problemen kvarstår. Ett stort bekymmer är att många politiker ser äldreomsorgen som ett sparobjekt. Det är en viktig förklaring till att omkring 30 000 platser har försvunnit på landets äldreboende. Detta trots att behovet av vård och omsorg dygnet runt ökar i takt med att befolkningen blir allt äldre. Men många politiker sitter med armarna i kors